Han ringde inte idag, vi är Irans namn, så jag är iranier i Sverige och jag har lite jobbigt att vara det, för i Sverige finns det ju nazister. Och jag förstår inte på nazister, för nazister säger ju såhär, och vi hatar människor som är svarta. Vi hatar människor med svart hår, vi hatar människor med svart ögon, vi hatar människor som är svart, vi hatar svart. Men kolla på en nazist idag, hur de klär sig bara. En svart bomberjacka, svart t-shirt, svarta kallingar, svarta byxor, svarta strumpor, svarta kängor, en svart hund och svart koppel på hundjäveln. Och sen ska de gå ut och demonstrera hur mycket de hatar människor som är svarta. Då tar de på sin svart låna luva. Jag tror inte vi ens kriget. Nej, nu ger det fan det är jag. Alltså att nazister är så jävla dumma i huvudet. De säger, jag hatar människor med svart hår och detta ska jag visa genom att gå och raka vårt blonda hår. Det är som jag ska säga, fan vad jag hatar min granne, jag bränner ner min egen trädgård. Men det finns massa nazister i Sverige, det finns Ku Klux Klan, visste ni om det? Det finns Ku Klux Klan i någon innehållesby uppe i Norrland. Och inte då Ku Klux Klan, jo, det är fullvuxna män som klär sig i ett lakan, tar på sig ett stort jävla örngott, rider på en häst runt ett brinnande kors och säger, vi vill döda alla som är annorlunda. Nej, vad händer med den fulla grabben? Men man behöver inte ta till sådana extremer för att visa hur konstigt Sverige kan vara. Svenska språket hade jag jättesvårt med. Hur kommer vi från Iran, Persien, det är väldigt poetiskt vårt språk. Det är inte samma sak i Sverige, jag kan ge ett exempel. Iran, om någon har gjort någonting bra ifrån sig, då kan man säga, om jag direkt översätter den. Med änglavakt förde han sin uppgift till fullkomlighet. I Sverige som jag hörde var inte illa pinkad med det där. Men min absoluta favorit, svenska uttryck, min absoluta favorit, som svenskarna säger, det är, jag vill inte klaga. Jag har hört en patient säga det till läkaren på en akutmottagning när läkaren kom in. Hur står det till här då? Jag vill inte klaga. Vad fan gör jag här? Men sen kommer det där magiska ordet som svenska har. Det där lilla magiska ordet. Men. Jag vill inte klaga. Men. Jag är inte rasist. Men. Jag vill ha sex med dig. Men. Det är inte bara jag som har hört den, va? Alla de här TV-programmen i Sverige. Hur många har någonsin sett på Fråga Olle? Applådera. Fråga Olle. Personligen har jag aldrig sett på det. Jag har aldrig förvinna sextips. Jag har ingen sextip. Det här var inte ett skönt. Alltså Fråga Olle. Olle Waller, en 60 år gammal snubbe, ska sitta där och ge sextips. Och det enda råd han någonsin ger, det enda Olle Waller någonsin säger är, det enda råd han någonsin ger. Han får brev, Olle, hej, min flickvän vill ha mig en gris med i sängen. Jag vet inte att du ska prata med henne, berätta hur du känner. Olle, min flickvän vill knulla mig med en kniv. Jag tycker att du ska prata med henne, berätta hur du känner. Nej, du ska rumma mig, går du? Alltså jag vill inte ha 60 som en 60-årig gammal fus. Stockholm, jag tänkte jag säga mig, jag är i Stockholm. Så, mannen igen. Vet ni vem jag vill ha 60 från? HIV-mannen. Den där, alltså, missförstå mig rätt. Den där, ta bort HIV ur ekvationen då, det där är en jävla cool jävel. Han ser ut som ett missfoster av en flodhäst. Men han får knulla runt som fan. Jag vet inte hur han gör. Okej, det där skämtet funkar inte i Stockholm. Det är en anledning att titta på Fråga Olle, för att de har ett inslag där en känd kvinna kommer att prata om sitt sexliv. Och sånt tycker jag är skitcoolt. Så därför att jag tänkte, fan det kommer Tilde Fröding, eller Victoria Silser, prinsessa Madeleine, okej. Vi utkom King Danielsson. Och då fanns det hela det jävla skräckprogrammet, och där sa King Danielsson, och sa, jag gillar att hida, nej Kiki, nej! Nej,
Jag älskar när svenskar försöker imitera invandrare. För det låter alltid exakt likadant om man befinner sig i Stockholm eller Göteborg eller Malmö. Det är alltid likadant. Svenskar som imiterar invandrare säger: ja, jag hörde två invandrare prata igår. Eller: hej man, jag ska knulla din mamma. Hej man, jag tror du är jag. Och vi invandrare, vi stod vid sidan av och tänkte lite kognitivt beteende. För vi hade inte varit en invandrare. Eller vad säger du? Abdullah. Fullständigt rätt, min vän. Jag föreslår att jag har samlat med hans mor. Ypper idé! Vi skulle skriva hennes vagina med våra enorma penisar. Och det är på det svenska jag tycker jag ska knulla din mamma, ja. Jag skämtar mycket om svenska. Ska jag skämta lite om Iranien innan jag slutar, eller? Tycker det? Jävla rasister. Men iranier, det är också att säga roliga, så vet ni, man alltid känner igen en iranier. Titta på hans tänder när han pratar, om det växer hår på dem, det är en iranier. Nej, det är sant, vi iranier är väldigt håriga varelser. Ta fram mig till exempel. För ett tag, jag är egentligen skådespelare. Och för ett tag sedan så provspelade jag för en film. Och regissören tyckte jag var jättebra, men jag fick inte rollen för att jag var för hårig. Apornas planet heter filmen. Det bästa med iranier som jag aldrig kommer förstå, det är att de gillar att säga att de är muslimer. Jag har aldrig fattat det. Mina iranska polare frågar: hej Reza, är du muslim? Ja, man är muslim. Men Reza, du knullar ju runt, du suter, du slås. Men jag är muslim. Men Reza, du ber inte, du läser inte Koranen, du går inte till moské. Jag är muslim, mannen. Hur kan du kalla dig själv muslim? Jag äter inte gris. De tänker ju så här, att när de kommer till himlen så kommer det se ut så här: Gud står där med skäggen, Gud. Och så kommer de: tjena Gud. Tjena. Och namn? Man kommer på svarsen till en nivå. Man kommer också göra på Bosse, eller? Så, man kommer på svarsen till en nivå. Ah, Amir, det står att du har knullat med 65 tjejer. Eller vänta lite, 6,5 tjejer var det. Har du lyst att förklara? Det var ett experiment med en dvärg. Vi lämnar det där. Okej, du knullar dvärgar, du slås, du super, du går ner sig på. Men du äter inte grisen, men varsågod, kom in! Ja, innan jag avslutar så vill jag säga att efter att jag uppträder så händer det att folk kommer ibland fram till mig och säger: åh, det är så roligt! Vad får du alltid på mig? Det gillar jag att säga: det ska du ju skita i! Men jag kan berätta hur det är att jag blev stand-up-komiker. Ni vet den här gamla klyschan, en kille blir mobbad så han använder humor som försvarsmekanism för att komma ut ur situationen. Jag var han som mobbade och nu har jag studerat med Toppers skämt. Tusen tack så mycket! Jag vill underbara!